Hej och välkommen tillbaka till Mix! Helt enkelt är det ny video idag och idag ska vi till Kokkola och till en läderfabrik. Han är övergiven. Och här, vi ska fara bara och upptäcka vad som finns där inne och så det, om vi nu ens kommer in tid, vilket jag... Vi vet ju inte. Jag kan säga att vi ska få tid och koll och se om vi kommer in och det säger att det kan... Spooky, spooky, nej jag skojar bara här bara, men att här är i alla fall en övergiven läderfabrik och vi här kan inte få tid att börja kolla och köra igång och så, ja. Yes. Kör ni, får ni följa med helt enkelt. Ja, och nu är vi på väg till Jeppis och vi ska lämna på den här bilen i alla fall. Så vi kör med nu. Vi får med en bil allihop tillsammans. Och sen så börjar vi få mot Kokkola. Och här är väldigt fina väder faktiskt. Så jag tror jag kommer bli jättehäftigt röna shotter om vi hindrar. Beroende på med solen förstås och timingen och allting. Till tidvis Sky då, så här till läderfabriken då. I Kokkola. Det finns många sådana historier om att det är någon kvinnosko som hängt sig där. För länge länge sedan och det är ska som lite sådär. Och så alltså det är men inte tror jag på riktigt det är med, så det är intressant att kolla vad jag var om man kanske lite, får lite experience om med vad som händer och vad det är då. Du ser det spökat här, men jag är ju som de skeptiker, ja. Men tydligen så är det någonting att man ska banka på en vägg där fem gånger och så tåget kommer och efter det som far förbi så ska man höra ett kvinnoskrik eller någonting, jag vet inte. Ja. Han som tror på här är ju nog lite dum, men ja... Vi kanske ska testa ett och bara för skojs skull. Och så var det en viss klockslag, tror jag. Klockan ett. Klockan ett, toffa sig här. Ja, ja. Ja, och nu är vi i Kokkola och här börjar vara mörkt. Så det kommer vara bra. Då tar jag lite mer spänning förstås. Och så ska vi börja söka till som är snart nära där nere fabriken. Och så och vi ska börja få in tid och jag är väldigt taggad på att få tid och koll. Men ja, och vart vi ska få så kommer vi inte ihåg, men vi ska se om vi ska börja köra här och söka hit i det. Vi ska se nog riktigt vart vi ska få, för att hej, vi ska inte in i Kokkolorna, jag ska inte riktigt, vi ska vara i Järvi nära någonstans, viktigt kommer du ihåg? Nej, inte mot stor industri. Nej, inte. Så helt enkelt så ska jag kolla på kartan för att jag minns ganska bra efter det här. Vi måste bara hitta det, vi ska vara nära tågrälsen helt enkelt, måste vi vara. För att vi ska inte bara slarva oss bort från tågrälsen. Bara ge mig några minuter här så kommer jag nog hit till stället, för jag... Och nu i alla fall så stannar vi och tankar lite här i Kokkola för att vi får in till den läderfabriken. Och så ska vi det här söka upp, men att ni kan ju se lite här hur det här Kokkola ser ut. Det är ju ett så snyggt ställe riktigt tycker jag, men att det är ju inte, jag tycker inte det räknas som en stad. Förlåt om jag dissar Kokkolaboan, men jag tycker i alla fall det här är inte en stad riktigt, jag tycker det är bara roddigt, man vet inte vad centrum eller ja, nog kanske man kan veta lite, men helt bara om man ska vara som en främling så skulle man tycka att det här är centrum och man får inte centrum. Alltså inte jag är inte, vi är inte in i centrum, vi är nog bara lite som utanför stan lite mycket. Och ja, så tankar vi lite. Jaha. Ja, vi måste ta tankjärna lite emellan. Jag tänkte vara soppatårdskål. Så det här måste vi ta fram Google Maps här så det är lokalsinne. Är inte på topp. Så det här. Men om en stund borde vi vara framme där så då får ni följa med oss. Vidare på färden. Ja, nu är vi vid läderfabriken och jag kan säga det finns gott om myggorna kan jag säga det. Så vi kommer i alla fall vara uppe i kanske. Ja, jag känner mig halvt typ som uppe till jag.
Och jo, det var större än vad jag trodde skulle vara faktiskt. Så jag är ganska förvånad. Ja. Och jo, här ser det slitigt ut. Och, ja, jag har inte bästa skoan på mig så jag var inte riktigt förberedd på det här. Men och ja. Jag tror vi ska börja gå. Så att vi blir uppe i. Så jag tror ni får följa med oss här. Och så kör vi vidare hitåt. Hitåt. Och här så ska man gå. Jag hoppas att det kommer tåg. Lite smällare. Ja, jag vill inte bli påkörd. Det kan jag säga i alla fall att hej, i alla fall så jag ibland kan jag säga att jag vet inte om det är lagligt eller olagligt. Man kan säga nej, jag skojar bara kanske inte, man vet aldrig. Men i alla fall så får vi ju hoppas att vi hittar något häftigt och inte kanske några dörråttorna, ja. Men vet jag. Nå, tro mig, vi kommer garanterat hitta några döda djur eller någonting. Jag vill inte hålla upp brännesmål, va? Och även på andra sidan häcken ska man kunna säga, men egentligen inte gal där. Men man kan se andra sidan häcken. Och vad finns galet till för trodet av oss? Det var på andra sidan häcken. Man vet aldrig vad händer på andra sidan häcken. Och sitter det till och med ett gammalt hus också. Han är rosa till och med. Och, usch vad fula. Rosa skulle jag vilja ha, inte som här hus. Ska vi men jag tror vi börjar. För här skulle kunna börja. Och i alla fall. Så tror jag vi börjar så att för in och börja helt enkelt forska ut och vad finns här då, allt möjligt. Jag tror vi inte behöver lampor på. Nå, jag har mer för säkert skull. Jaha, nå jag behöver inte lampor på alla fall, men myggor vilar, myggor in, jag. Ja, jag har ett mycket skrumpt. Och jag är gammal högt alla, fyra. Jag vet när vi är bas i hand. Ska vi se vad som står? Ja, det har varit kul att liksom, måla med graffiti här åtminstone. Linus. Ihan Paska. Ja. Ah, ja. Ja. Ja, vi kan ju kolla på en video. Det är 2006 också där faktiskt. Det. Men vi är i bra märke i alla fall. Och om han vill ha en ny radio så har ni en ny radio här. Split ny. Nej, jag skojar bara. Jag ska ta en annan grov dialekt igen nu. Mycket glassplitter. Jag sa ju det. Grämt mycket glassplitter. Trust me, du kommer vara som att du går på glas. Nå, tydligen behöver inte lampor. Jag tror vi testar så du mörker det här. Det luktar trasspissigt. Ja, det luktar som om någon ska instängt. Ja, det är en som heter det. En dörr, det är liksom mura igen. Kolla. Det här ska vara roligt att skutt bara. Men det tror jag. Use your power. Use the power. Use the force. Nej, jag ska göra det. Vad är det skog i alla fall? Kanske när jag är ute och liggar av det. Jakob, då behöver jag skogar. Ja, jag får nu köpa nya skogar. Split ny. Jag rekommenderar till Jakob nya skor. Kanske kostar 10 euro. en euro från eBay. Det här så det är nej. Wish heter det. Ja, jag vet inte. Ja, jag gör en gammal rock. Har delat inte musik med för. Usch. Det var inte mysigt. Det var inte gott här. Nej, gott men att jag menar inte mysigt. Alltså jag får inte riktigt magkänsla på riktigt, jag heter det. Riktigt det magkänsla om man är det här. För det är så... För det... Jag skulle hoppa till om jag skulle komma en rått till. Garanterat, ja. Jag skulle säkert skrik till eller någonting. Ja, det ska nog inte göra. Oj, det är en rapp i alla fall. Och nu ska vi se oss lite rått i annan mån igen. Om vi gör det ens. Ett gamla cykelhjul på. Kanske du måste cykla hem på så här då? Visst, ja, vi säger det. Vi ska se gärna på den ligger också. Men det är intressant. Ja.
I'm not so sure. Och ja, så det är så liknande jag bak i alla fall. Vi kan ju kolla, ni får se här lite överallt. Let's go. Nivå 2. Så här är alltså jag någonstans som man ska knacka. Nej, på tredje våningen. På tredje våningen. Ja. Undrar vad det här har varit till för. Not led that, of course. Du kommer ju inte i tåget, va? Du kommer ju inte i tåget. Jag kommer ju i tåget, hallå? Ja, oj! Vad ska vi knappa? På en tredje våning. Tredje våning, ja. Ah, fuck it. Va? Vem vill ha BLS Airsoft? Jag vet inte vad det här är. Ja, vi har hittat den här huvudingången, eller huvudtrappan, ja, så nu kommer vi upp till tredje våningen och så. Vi kan ju fara upp då. Vi ska ju ändå tid också. Och klockan är om 3 minuter så ska vi vara upp i alla fall. Det vet jag i alla fall. Och Järsko är jättefint i alla fall. Jag tror att jag ska röra glass i helvete. Knastar, knastar. Så är det. Det här är tredje våningen. Jag måste ta det lite mindre glas. Ja. Och så väntar jag några sekunder. Om en minut borde det här borde slå, det slår ju 34 så får Jakob knack. Ja men sakta. Nu får du knack. Så nu är han 35. Ja. Jättespooket. Ja, jag vet. Det är så bara surprise! Ska vi se om Jakob gör något om... Nej, det kommer ramla ner. Ja, torta. Ska vi se om han sin torta lag? Nej, du tog vinden ut då. Då är vi bara sådär, boom! Nej, det är isigt ens. Jag försökte, jag kan inte söka om det heller för att klara mig. Ja, nå. I alla fall så får vi vidare från det här. Vi ska ta vidare nu och... Lite kollat. Vi ska kunna tillbaka den sista våningen som finns här tydligen. Oh, that's interesting. I sell ice in the winter, fire in hell, I sell comics, I sell my wife for internet connection. Interesting, very interesting. Okay. Så vi får upp då. Ja. Ja, då får jag upp till sista våningen i... Okej, vet du vad jag tror vi är på? Vi är på vinden. Vi är på vinden, ja. Vi kommer upp, jag kommer på det. Hej då. Jag tror att det här, det här var häftiga ställe jag ville få på. Och... Ja, nu har vi varit på sista, som ser på sista våningen och vi har varit igenom ganska mycket och kollat runt här och det var ganska häftigt tyckte jag och sådär. Och mycket att se, mycket glassplitter och kan jag säga det.
Ja. Men det var, vi var inte mycket mat gör innan i alla fall som tur. För jag trodde det skulle bli mycket mat. Nej, no, jag var ju mest skratt att jag skulle få några glassplitter i fötten. Ja, men... Ja. Hej, då man väljer rukuga skoar så. Och för Anna här så är det på egen risk förstås att det kommer hit och så. Men vi säger tack och för idag. Och så säger vi som alltid vi brukar sluta med. Yes. Tack för oss idag. Och syns senare. Ciao. Alltså ska jag inte förkorta på.